Vill du äntligen bli av med dina finnar? Proactive är metoden som hjälpt över 15 miljoner människor och blivit det mest sålda medlet mot finnar i USA. There's no pimples. I have nothing to do except wash my face. Vår svenska stjärna Sara Varga provade Proactive i början av sin karriär. Jag blev av med mina finnar tack vare Proactive. Men du behöver inte vara stjärna för att använda det bästa medlet mot finnar. Just nu så får du 100 kronor rabatt. Beställ Proactive till vårt bästa pris någonsin.